Halvan var på 14 och sen åkte hem en vända, sen var det i Kongo igen på 22an, sista bataljon i Kongo och därifrån första på Cypern 24. Men tänk på sig lite grann om hur jag hamnade i Kongo. Först då på, i Gaza och på den tiden fanns inga mobiltelefoner och så här, utan vi var på livresa, semesterresa. Jag hamnade på Cypern, det var ju långt att åka då på semester på den tiden. Och under tiden som vi var på Cypern, så då kom det en förfrågan då om den här bataljonen kunde flytta till Kongo. Och det blev bestämt att så skulle ske, men det skulle då ske på frivillig väg. Så alla skulle skriva på att man var beredd att åka. Och de hade sökt oss på Cypern, men de svårt att få tag på bort ungefär en vecka. När vi kom tillbaks till Gaza och skulle landa på flygfältet, så såg vi en väldig aktivitet där. Vi funderade vad som var på gång för någonting. Och då kom plutonchefen och sa att vi skulle förflyttas till Kongo. Men det här var ju då frivilligt, alla skulle skriva på. Och då sa vi, ja men hur blir det här nu då? Vi har inte skrivit på någonting. Då sa han, vi har skrivit på till er, så det är klart. Så på så vis kom vi ner till Kongo. Men sen tänkte jag ta några så här små episoder från det i Kongo. Så Göran, jag kan inte berätta någonting som han och jag gjorde där nere då. Under de här stridigheterna nere ett tag så var jag livvakt åt en major. Och den här majoren, han var förbindelseofficer som åkte mellan olika kontingenter. Och han hade en Lloyd, med 13 hästar var Lloyd. Och det var regnperiod. Och Lloyd, han läckte överallt utom i golvet. Och golvet var som en balja, så varje gång det regnade så var det en del som hette vatten. Men i alla fall, vi hamnade på ställe som en gruvbolag, Njominjär. Det var indier där, så den här majoren var med oss lite och pratade med dem här. Och där utanför så får jag se, står en ganska ny Renault CV4, gått 175 mil bara. Och färgen stämde, den var vit. Så jag lyckades få igång den där och bytte skyltar. Så när majoren kom ut så då talade de att nu har vi gjort en bilaffär här. Han tyckte att det var bra. Men sen då med den här bilen så hamnade jag på flygfältet. Jag tror jag skulle dit och hämta ett reservhjul, det fanns ingenting till den där. Och sen vet inte jag då Göran, varför du, för vi skulle försöka ta oss från flygfältet in till kampen. Och det var ju under stridigheterna. Ja, du skulle åka med mig, jag vet inte varför jag höll på att säga. Det var en till också. Men i alla fall, vi gav oss iväg genom stan och trampa Pelle i botten på när han gick så fort, 100 när man var med vind. Men i alla fall kommer vi passera någon rondell och det stod ju Nyg och Holm och sådär. Men och Frank Daimer, han kände ju inte igen den här bilen, han såg inte ut som en FN-bil. Utan vi slank igenom. Men vad jag inte kommer ihåg när vi åkte därifrån, för det fanns en genväg också. När vi passerade italienska sjukhuset kunde ta genom buschen en genväg, men den åkte vi inte, vi åkte genom rondellen. Men kom vi genom tunneln, kommer du ihåg det? Ja, i alla fall, vi kommer tillbaka till kampen i alla fall. Hej och välkommen! Hej! Jag är lite sen, jag ber om ursäkt. Ja, det är ju ingenting. Vi har bara 55 år på det. Nej, då, så det här var en sån här episod där man fick med rutorna nedöver och kåpisten i kräm, vi tog oss igenom stan. Sen tar en annan episod. På svenska kampen, i köket, så fanns det hjälpredare, degel, boja. Då var en som var postiljon, jag vet inte om de kommer ihåg, och den pratade bra svenska. Och jobbade på posten i Evil. I alla fall under striderna så hamnade jag i det postkontoret. Skulle besvara på något vis. Och då så kommer den här bojen dit. Så pratade man lite grann där. Och sen tittade jag upp på disken, vi låg ju i skyddet. Det var det vykort. Och jag frågade, kan man skicka ett sånt här vykort till Sverige? Det var ju rena anarkin där, jag tänkte, det är ingenting som fungerar. Ojo, sa han, det går bra. Så jag skrev ett vykort hem till Sverige och betala frimärket skulle vara. Men jag tänkte,
här kommer aldrig värn till Sverige när vi bor från det här stället. Sen gick det väl vecka, kanske månad, så skrev de hemifrån och tackade för det vackra bykortet. Ni kommer ihåg att jag fick en bykort. Väldigt tog mig. För hur det var, bykort och frimärken i Afrika, de var jävligt snygga. Det kom man på. Men sen när jag kom hem då fick jag se, det var det här bykortet som jag hade postat. Mitt under stridigheten hade nere, så hade faktiskt kommit hem till Sverige. Så det hände en hel del sådana här små episoder där nere. I Falun hade vi en kapten, det är Ekengren. Är någon som ni kommer ihåg någon ifrån? Det här är ju på 60-talet. Han var chef hos dem, major, kompanichef nere i Kongo, hade ett kompani. Och då vet jag att under striderna där nere så var matsalen, var ju öppen då dygnet runt. Man fick ju försöka ta sig in och äta efter bästa förmåga. Och jag vet, jag var in där vid tillfälle åt och så var det tre man till. Och när vi satt där så kom ställföreträdande kompanichefen inrusande och frågade, är det någon som kan skjuta med granatgevär? Ja, man anmälde sig dum som man var. Och ja, Haga hämtade granatgevär och ni tre bär ammunition. Då skulle vi till ett kompani som har blivit stoppat av prickskyttar. Och det här var då i samband med anfallet på tunneln och kampasaren. Och vi blev skjutsade på ett ställe, de som var nere vid Fina macken, kommer ihåg den? Det blev avlastning för vår del, gick i djupa diken där fram till kompanichef och skulle använda mig för honom. Och kommer dit och det är den här Ekengren. Och det hör till saken att jag var extra hemvärnsman här i morgon från 15 års ålder. Och träffade Ekengren kanske en gång i månaden. Han var uppifrån Falun, hade utbildning och övning med oss. Så vi kände ju varandra. Så när jag kommer dit och anmälde mig till det. Då sa jag, åh fan, är det du har? Så kan man träffas mitt i alltihop. Jag vill i alla fall lyckas fixa den där prickskyttan av dem. Ja, det här är liksom lite små grejer som har hänt och kan hända under. Ja. Han var i förra år? Det här var 61. Ja, 61, 62. Törgresa vill du inte berätta om nu? Nej. Har han lagt med mig här? Nej. Har han lagt med mig här? Jag sa, Gunnar glömde komma. Då tar vi oss en istället. Vi kommer och hämtar det. Ja. Det är så väldigt god morgon.